Vi har precis varit ute på morgonpromenad som ni säkert har sett. Och det är säkert så här med stora hundar, men nackdelen med små hundar är att de är nära marken. Så att det blir liksom alltid en dusch, speciellt när det är så här. Är det torrt ute på backen spelar det inte så stor roll. Men så han har fått duscha här precis. Och det är så vårigt ute nu. Alltså, äntligen. Det ska ju bli typ 8 grader imorgon. Så att det känns så här som att det äntligen är på väg att bli lite vår. Jag har kommit hem precis lagom tills en föreläsning börjar. Som jag ska lyssna på. Vi startade en ny kurs i måndags nämligen. Så att det gäller att vara med här nu i början så att man inte missar någonting. Och jag tänker att ni ska följa med mig idag och kanske imorgon och fredag. Eller att jag kommer filma det som är relevant att se. Men jag tänker att vi faktiskt ska åka på en liten loppisrunda idag. Jag ligger verkligen i fas med skolan. Jag har pluggat ganska mycket på kvällarna de senaste dagarna. Så att jag kan avsätta lite tid på dagen istället. Så jag tänker att vi ska åka en liten loppisrunda runt Nynäsen efter den här föreläsningen. Nu när vi har varit duktiga och gått ut på en lång promenad här. Så kan han vara själv en liten stund sen. Utan att jag behöver dåligt samvete. Jag är sist på valen, men vi ska prova Hailey Bieber Coffee. Så jag har köpt ProPub milkshake med smak av cappuccino. Det kanske är helt... Det här kanske blir skitäckligt. Jag vet inte, men vi ska prova. Jag har isbitar, jag har kaffe. Så vi ska prova. Så mycket is. Kaffe. Mm. Ska det se ut så här? Så typ. Mm, okej. Okay. Asbra sätt att få i sig lite protein på morgonen i sitt kaffe. Jag tänker att jag ska passa på att sminka mig här nu medan jag har föreläsning. Så att när den är klar så kan jag bara git, så att säga. Så att jag ska bara lägga på mig ett ansikte. Det har ni ju sett mig göra förut. Jag har inte vloggat på 2 veckor, såg jag, typ. Snart 3. Sen vi var på Dalarö gård. Man är livrädd att man råkar sätta på ljudet på hörlurarna när man, så att alla hör vad man säger. Nej, men jag har inte vloggat sen vi var på små Dalarö gård. Det är dels för att jag tycker inte att det verkar som att... Alltså det känns inte som att det är någon som tittar. Om jag tittar på visningarna på mina videos så säger det ganska mycket. Det är liksom inte så där supermånga visningar. Och då blir man lite omotiverad. Och sen har jag inte... Sen har jag haft ganska mycket ångest de senaste veckorna. Och inte mått så bra. Jag har inte sett så bra ut i hyn heller. Jag vet inte... Ja, ni ser ju. Alltså jag har varit väldigt förskonad med finnar under typ hela mitt liv skulle jag säga. Jag har haft lite finnar, absolut, speciellt i tonåren som alla har, mer eller mindre. Men verkligen inte några mängder. Men nu för typ en och en halv vecka sedan så dök det upp och dyker fortfarande upp. Det har lugnat sig lite, men massor liksom av finnar lite här och var i mitt ansikte. Och... det har gjort att jag känner mig lite så obekväm med att liksom filma mig själv. Vilket också har lett till att jag har startat vloggar men bara känt nej, jag vill inte filma mig själv just nu. Men nu är jag liksom bara, ja, det är vad det är. Det ser ut så här just nu. Så det är bara att gilla läget liksom. Nej, men så det har varit dels att jag haft lite liksom jobbig självkänsla eller dålig självkänsla eller dåligt självförtroende. Och dels att det inte verkar gå något bra. Det verkar inte vara så där supermånga som tittar. Och det är jättetråkigt. Och då känner jag så här, det kanske är så att det inte är något intressant att titta på vardagsvloggar längre. Så att då är jag så här, vad vill ni se? Vill ni se liksom... Vill ni ha mukbangs? Vill ni ha... specifika videos? Ja, så. Så att... Kommentera gärna. Alltså jag vill verkligen ha kommentarer på vad jag kan göra bättre. För att... Nog att jag, alltså absolut att jag vloggar mycket för min egen skull. Men om det inte är någon som kommer att titta på mina vloggar, då kan jag lika gärna sluta vlogga. Så här blev mitt ansikte idag nu då.
Jag tycker det har varit bra. Lagom. Jag ska klä på mig och åka iväg på lite loppisrunda. Jag lämnar kameran hemma för jag kan inte hålla på och filma med kameran. Utan jag tar mobilen med oss och så filmar vi med den. Och sen så hörs vi igen när jag kommer hem. Så nu ska vi avverka några loppisar då på så lite tid som möjligt. För sen har jag skola igen så att jag ser det här som min lilla lunchpaus då eller någonting. Så att jag måste tillbaka sen och ha skola. Så att vi kör igång helt enkelt. Just take a look at yourself. Do you really think it's gonna help? If you always fighting yourself, trying to forget how you felt. Just take a look at yourself. Can't even be your own friend, 'cause you're way too stuck in your head. How do you think it's gonna end? Nothing that they could do, nothing that they could say, nothing that they could do to take all the pain away. Sometimes it works out and sometimes it don't. Sometimes you win some and sometimes you won't. We could be everything, everything, anything that we see we could be. We could be everything that we want. We could be everything, everything, anything that we see we could be. We could be anything that we want. You think if they said it, then they must mean it. So you should feel it, somehow you think that you need it. Others' opinions, to know how you're feeling. Know if you're losing or winning, left behind or within it. If you're sinking or swimming, existing or living. Nothing that they could do, nothing that they could say, nothing that they could do to take all the pain away. Sometimes it works out and sometimes it don't. Sometimes you win some and sometimes you won't. But we could be everything, everything, anything. Det blev en ganska lyckad loppisrunda ändå. Alltså, jag hittade verkligen små saker. Men, alltså, ja, det är billigt att loppa, så kan vi säga. Det jag helst av allt ville ha var ju lite mässingsljusstakar, gärna sådana här små nattljusstakar. Men det hade de inga, men jag har koll på några på Tradera som jag skulle vilja ha. Men jag kan visa det jag köpte för att det, ni ser kanske det lite här. Och så kan jag bara så här avslöja sen hur mycket det här kostade mig, för det var inte många kronor kan jag tala om. Men först och främst, den här ursöta lilla vattkannan, som är typ det sötaste jag sett i hela mitt liv, med små jordgubbar på som ni säkert ser här. Den här är tänkt till barnen ska få en lekstuga. Och jag tänker att då kan vi ha den här. Så tänker jag att de ska få små amplar med blommor i. Och så kan de vattna sig ner. Alltså få sköta om och vattna blommorna själva. Den kostade... Alltså det står att den kostar 25 spänn. Men jag tror inte att jag betalade så mycket för den. För... Ja, jag vet inte. De här grejerna som jag visar nu är från skyddsvärnet. Den här. Det här är ju en sån här skärbräda i porslin. Som jag tycker är så fin. Man kan bara ha den som en inredningsdetalj om man vill. Eller man kan ha den som en dekoration. Man kan ställa grejer på den. Men jag tyckte den var så fin med det här blommönstret på. Den är från indiska faktiskt. Så att den är inte någon så här gammaldags. Men jag betalade 15 kronor för den. Och jag har velat ha en sån här. Jag har varit på jakt efter en sån här. Så att jag är glad att jag hittade den till liksom det priset. Nästa grej är den här lilla ljusstaken med en liten ängel på. Eller ljusstaken, ljuslyktan kanske man säger. Eller ljushållaren. Ljushållaren är nog mer rätt.
en liten ängel. Jag vet inte varför. Det här är en av två grejer jag köpte som var änglar. Jag brukar inte vara så mycket för det i vanliga fall. Men jag tyckte den här var så gullig. Och jag tänker att den här skulle kunna passa sig fint på vårt skrivbord uppe i sovrummet. Där man kan bara ha ett litet värmeljus när man typ sitter och pluggar eller något på kvällen eller så. Om man bara vill tända någonting. 15 kronor kostade den. Och sen sist ut från skyddsvärnet är den här lilla tulpanvasen. Jag är ju ett stort fan av tulpaner. Jag älskar tulpaner. Jag tycker det är en av de finaste blommorna. Just för att den är så här mångsidig. Den finns i många färger. Den kan vara i sån här tulpan... Eller vad heter det? Papegojform. Den kan vara i den här normala formen. Den kan vara lite mer liksom... Lite mer som en ros. Ja. Finns i många olika former. Älskar tulpaner. Och den här vasen tyckte jag var så fin. Jag kollade på den här sist jag var på skyddsvärnet. Men då var jag så här snål. Men nu köpte jag den. Och den... vill de ha 25 kronor för. Så totalt 80 kronor då för allt det här som ni såg nyss. Så det tycker jag absolut var överenskomligt. Sen har de mycket skit också. Mycket skräpmöbler och såna grejer. Och så här. Man får verkligen liksom öga noga vad som är typ värt och inte. Och sen köpte jag två grejer inne på Stadsmissionen. Som också är lite i samma tema som allt det här porslinsaktiga. Då var det inne i också ett ängeltema då. Den här lilla, jag vet inte varför jag köpte den här men tyckte den var gullig. Den här lilla ängen som har en liten harpa eller någonting eller en som man spelar på. Så jag tänker att den här kanske skulle kunna få stå som en prydnad i barnens rum eller någonting. Jag tyckte den var gullig. Kostade 20 kronor så att det var inte värsta grejen liksom. Den sista saken som jag köpte. Är den här lilla prydnadspojken eller flickan, kanske en flicka som liksom bara ut och går eller något verkar som också bara kan stå som en fin prydnad liksom i ja, barnens rum, vårt rum eller någonstans, vi får se vart den hamnar, men jag tycker den var cute, så ser den ut. Så det var det jag köpte. Allt det här gick ju då totalt på 120 kronor då, totalt för de här grejerna som ni ser här. Så det tycker jag väl var en bra loppisrunda ändå. Även fast jag inte hittade någon ljusstake. Det fanns typ inte så mycket. Det fanns såna höga ljusstakar men jag vill inte ha det. Jag vill ha dem lite lägre. Men så det var det. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att följa med på en loppisrunda. Men nu är jag vrålhungrig och jag måste käka någonting innan jag... hungrar ihjäl mig. Vänta. Vänta. Varsågod. Om man följer mig på Instagram har man nog kanske sett vårt nya köksbord. Men om man inte följer mig där så har vi som sagt köpt ett nytt köksbord. Och slängt ut vårt äckliga, fula, gamla, svarta från Ikea. Så vi har gått och blivit med ett träbord med klaffar som man kan fälla ut. Som ser ut så här. Det är ett träbord. Här har ni en annan... vinkel. Sen så har den ju klaffar som man drar ut så här. Nu ska vi inte göra det för vi behöver inte ha dem. Men alltså det har varit mycket, det passade mycket bättre in i vårat hem. Sen ska vi så småningom byta ut stolar. Men det är en kostnadsfråga som jag inte känner att vi har råd med just nu. Jag har precis haft 3 timmars föreläsning, eller den håller fortfarande på, men jag orkar typ inte lyssna. Jag orkar inte lyssna längre, jag är så dålig på att lyssna på föreläsningar. Och det är verkligen inte min grej. Oh. Men ja, jag tänkte bara ge ett litet genuint tips till när det gäller mat. Den här är från Lidl, Milbonas High Protein Pudding. Asgod, vaniljsmaken. Den är asgod. Den smakar verkligen inte pudding. Alltså den är verkligen inte tjock i konsistensen. Och den innehåller 10 gram protein i den här lilla burken. Så att det är ändå... Och faktiskt inte särskilt mycket... Alltså visst,
det är ju socker i den, absolut. Men ändå 10 gram protein, så att det är, ja, överenskomligt om ni frågar mig. Vilken succé! Det blev ju massvis med smarriga kantareller. Men jag skulle ju ha levat på dig! Den var dålig! Varken Selma eller killen vill smaka. Hallå gänget, det är en ny dag och jag har precis kommit hem från gymmet och ska snart hoppa in i... Ja, men jag... Kom då! Ska strax hoppa in i en workshop på Teams med några från min klass som börjar 10. Ja, jag vet, du hatar att vara själv, men ibland måste man. Jag ska strax hoppa in i en workshop, men jag har precis varit på gymmet och jag har varit och hämtat ett paket som faktiskt är en present från min stora syster och min pappa som jag fick när jag fyllde år, men i och med snöstormen och grejer så blev det förseningar. Men det är i alla fall från ett företag som heter Tambur, eller en butik snarare, eller företag också kanske, men den finns i Stockholm på Falkongagatan. Och jag har redan 2 grejer därifrån, från butiken och från ett märke som de säljer i butiken. Och det här är liksom, jag vill börja samla på lite nytt porslin, så jag önskade mig det helt enkelt. Jag ska visa er, tänker jag, för sen måste jag svepa en proteinpudding eller proteinshake och sätta mig och förbereda mig inför, ja, workshopen här då. Men jag tänker att jag kan visa er. Jag kan göra en first impression. Okej. Så här har vi. De är så gulliga. Det här är alltså små frukostskålar. Som ser ut så här. Looks like this. Gul. Och märket är Nicola Fasano. Det är alltså ett italienskt märke. Och jag vet att just de här kopparna heter typ Spruzzi eller något. Och det antar jag är för att de är så här spräckliga eller liksom så. Så jag har fått 2 sömna av min stora syster. Oh my god. Två stycken kaffekoppar ifrån samma märke, Spruzzi, mescolare, så det är väl att det är fler, alltså att det är flera färger. Och jag tänker att jag vill blanda, och i och med att det är gult i den här så sa jag att ni kan köpa antingen gul eller så kan ni köpa den här. Den här färgen är typ slut i skålarna, så jag sa att då kan du köpa den gula. Men alltså de här är så söta. Det här är det gulligaste sätt i hela mitt liv. Alltså... Man blir typ glad. Tänk att käka frukost ur det här. Hur glad blir man inte då? Så jag har bestämt mig för att det här ska jag börja samla på. Nu ska vi koka oss kaffe. Och så ska vi dricka lite ur den här. Jag vet att man ska diska grejerna innan. Men jag kan inte hålla mig. Så himla fina. Nu är klockan 15:15. Så jag har en kvart på mig ungefär. Jag tänkte bara visa. Jag tror inte att jag har gjort det än nämligen. Jag tror att jag filmade mitt skrivbord i den vloggen som jag aldrig la upp för några dagar sedan. Men vi har ju gått och köpt ett nytt skrivbord. Den här stolen vill jag inte ens visa, för den ska inte vara där så småningom. Men vi har gått och köpt ett skrivbord som jag älskar, jag tycker att det är så fint. Jag ska visa det lite bättre. Nu är det ju lite kaos här, men det är inte säkert att det kommer att få stå här. Det finns en stor sannolikhet att det där skrivbordet hamnar här ute istället så småningom, så att det blir som en liten skrivbordshörna här ute. Vi får se, men just nu står skrivbordet här, och så får vi se om här inne blir ett litet klaffbord eller någonting. Men själva skrivbordet är jättefint, det är stort så man får plats ordentligt. Man har lådor så man kan liksom lägga, ja, Marilla har sina grejer här och sen kan jag lägga mina grejer här. Och så gillar jag de här benen, att de är lite välvda utåt, och den här detaljen på mässingdetaljerna. Det är liksom patina, det är ju ett vintagebord, alltså det är köpt vintage, så att det är inte så konstigt att jag har lite patina. Vilket inte stör mig alls. Så jag ska faktiskt för första gången sätta mig här och ha lite samtal. Liksom inte gott att sitta här på övervåningen för att det har varit så kallt i vårat hem, eftersom ni vet elräkningarna.
Så att jag har eldat på nedervåningen och suttit där nere och liksom häckat. Så att nu är det liksom inte kallt ute på det sättet. Det var 2 grader nu och det kändes liksom verkligen som vår när jag kom hem. Men så nu kan man faktiskt sitta där uppe utan att känna att man liksom fryser. Med den där workshopen eller vad man kallar för. Här ser ni våran väggfärg förresten, jag tror ni har sett den. Här har vi den. Väggen. Det är vissa områden där det kommer behöva målas en gång till för att färgen blött igenom eller vad man ska säga. Men så här ser det ut. Nu är det liksom färdigmålat annars alla lager på väggarna och i taket. Sen ska det komma upp lister och sånt och... Som sagt, det här ska fortfarande målas. Det är inte gjort ännu. In i samma färg som väggen. Jag tycker tyvärr att väggfärgen blev lite grå. Det blir inte allt som man tänkt sig. Tanken var att det skulle vara lite mer beige. Men nu blev det som det blev. När solen ligger på ser man det beige lite mer. Men nu när det är inte så mycket solljus just på väggen så ser den lite grå ut. Jag kan tycka att man kan uppleva en lite mer beige. Nu ska vi se här. Typ här kanske jag upplever att man ser lite mer att den är beige. Men det blev jättefint ändå. Det blev som sagt inte som jag hade tänkt, men det blev bra. Och sen är alla trappstegen är slipade, eller de här, kommer du ihåg vad de här heter, planstegen eller vad de kallas för, är alla slipade nu. Rille drog av de sista. Så han har grovslipat dem. Och sen, bara för att ni ska få se skillnaden på hur det faktiskt troligtvis kommer att se ut. Så har vi de här 3 trappstegen som Rille tog sist här nu. Här har han verkligen, här har han gått på med 2 olika slags slippapper. Och sen har han såpat trappen med linoljesåpa. Så att här har vi det trappsteget och det trappsteget som är ordentligt gjorda. Och här ser ni skillnaden. Så det kommer bli så fint när alla trappstegen är gjorda. Jag ska ta och dra av något trappsteg kanske idag innan jag hämtar barnen, om jag hinner. Jag har precis varit ute med Sigge och ska sätta mig lite och plugga igen. Men jag tänkte bara visa min nya väska som jag köpte. Eller väska, det är typ en tygpåse mer. Men som jag köpte. Som jag tycker var väldigt cute. Den är från Monkey. Det är ganska mycket utrymme. Jag tycker den här kan vara bra att ha till typ gymmet och grejer. Ha skor och flaska och grejer i. Jag har kollat på den här länge och nu var den på... Alltså den kostar egentligen 100 spänn. Men nu var den på rea och kostade 50 spänn. Så att jag köpte den och jag ångrar mig inte. Klockan är typ 9:30, 9:15. Vi har varit vakna sen 6:06 i vanlig ordning. Och gud, jag har så avdomnade fingrar. Jag vet inte om ni såg det, men jag har slipat några trappsteg här nu på förmiddagen. Jag fick en åtsägelse för att jag inte har gjort det fast jag sa att jag skulle göra det i veckan. Men det har liksom inte hunnits med, kan man väl säga typ. Men så nu har jag faktiskt slipat 3 trappsteg här. Då har jag slipat detta.
detta och detta trappsteg. Och det syns kanske om man tittar liksom. Jämför. Men nu känner jag att nu får det vara nog för att jag har inte ätit frukost ännu och jag måste umgås med barnen. Barnen sitter och kollar på film. Den lilla sjöjungfrun. Men jag har gjort i ordning med en liten yoghurtskål med grekisk yoghurt, granola, hasselnötter, eller valnötter, lite tranbär, banan, lite honung och lite jordnötssmör och frysta hallon och blåbär. Jag tänker att vi ska försöka ta oss ut idag. Jag är ju själv med barnen, de är hemma från förskolan. Jag trodde att förskolan var stängd idag. Men tydligen är den öppen, men flertalet eller typ alla pedagogerna är på någon kurs och det är bara typ barnskötare där idag. Så som jag fattade det, eller på något ungefär, och då var det lite så här, en av pedagogerna sa igår såhär, så de får ju komma, men om man har möjlighet att ha barnen hemma är det bra för att vi är underbemannade. Och då kände jag så här, alltså jag hade ju redan räknat med att de skulle vara hemma, så det är klart att de fick vara kvar hemma. Men så... Jag är ju själv med dem och Sigge fram till någon gång tidig eftermiddag. Vid tre ska jag på after work nere på kroken med Linda och Sofie. Så att innan dess så måste Rille komma hem och skjutsa ner mig. Stella ska sova hos mormor. Så det blir bara vi tre, jag, Leon och Rille hemma och hunden. Kom nu då. Mm. Oj då, vänta då. Och sen blir det åka hem och ta kväll, käka godis. Du hade inte köpt något godis som jag tyckte om, såg jag, förutom kola, långa kolanappar. Så de paxar jag. Du är inte medbjuden på godisstunden. Jag kunde få äta popcorn. Men så här blev i alla fall mitt hår idag. Jag tycker mitt hår var väldigt fint idag. Jag fönborstade och sprayade med lite texturspray. Och sen har jag bara på mig en ribbad långärmad tröja från... Vad fan heter det då? Bickbok. Min jacka från NKD, mina byxor ifrån Bickbok och mina New Balance skor. Så ser jag ut. Sväng vänster, höger. Så vi bara, nu borde det vara hon. Nej, nu räcker det. Vi är hemma. Vi var iväg där mellan 3 och 5 ungefär. Drack 2 glas bubbel och pratade kaffe hos en massa. Alltid lika mysigt. Och nu är jag hemma. Rille håller på och steker mat, vilket ni kanske hör att det fräser i köket. Jag tror vi ska äta typ toast. Alltså toast... Vad heter det? Bookmaker toast eller någonting. Jättegott. Jag ska ta kväll nu. Rille och jag ska kolla på Nya Bäck ikväll. Käka godis och bara umgås. Stella sover som sagt hos min mamma. Och Leon... Ja, han får sova mellan sin mamma och pappa ikväll. Inte honom emot tror jag. Han tror bara han blir glad då. Men så tack för att ni tittar på den här vloggen. Glöm för guds skull inte att prenumerera och gilla. Speciellt gilla om ni inte redan gör det. Det är jätteviktigt att ni gör det. Och så hoppas vi att vi blir lite mer följare här på kanalen. För nu har det stått stilla ganska länge. Vilket också är en av anledningarna till att jag inte vloggar så mycket. Men så ses vi igen i nästa video. Hejdå!